Jag gymmar inte så mycket för att få bekräftelse av tjejerna liksom. Det är därför att tjejerna är där. Hur ofta gymmar ni? 2-3 gånger i veckan. Ja, jag håller med Sixten. 2-3 gånger i veckan. 4-5 typ. Typ 4-5 gånger i veckan. Ja, jag har nyårsluft att jag ska gymma 5 gånger i veckan så... Ja, jag håller med realistiskt så jag säger 3-4. Ja. Jag gymmar för att det är kul mest. Alltså så. Jag gör inte för att få gains, jag gymmar bara för att det är kul. Jag håller med Sixten. Jag gymmar för att det är mycket för att det är kul. Och det är mycket tjejer på gymmet. Varför vill ni börja gymma? Jag var inte så stark. Jag var liten. Ja, typ samma här. Jag var lite överviktig när jag var yngre så jag kände men jag ska bli som de här stora coola bodybuilderna liksom. Men jag ska liksom vara nöjd över mig själv. Jag gillar inte Andrew Tate, men det var ju på den tiden när man gick i 7:an. Det var ju då han blev stor och alla tyckte han var jättecool och de höll på att snacka om att man ska vara en så här vältränad grabb som ska kunna göra vad han vill. Sånt fick mig att börja vilja träna. Jag började gymma när mina kompisar började. Jag var liksom lite avundsjuk för alla gick till gymmet liksom. Men det vanligaste är att man ringer på en kompis bland oss. Då är det dags för pekleken. Är ni redo? Ja. Då kör vi första frågan. Vem dömer folk som inte tränar? 3, 2, 1. Alltså träning behöver inte vara gym. Det kan vara så här, bara göra push-ups hemma som min pappa gör eller bara spela fotboll, någon sport. Alltså allt är träning. Men om man inte gör något sånt då tänker jag lite bara så du tar inte hand om dig själv. Alltså verkligen varje dag när vi gick in igen tillsammans och 8. Då sa han varje dag: varför gymmar du inte för? Varför gymmar du inte? Jag ska inte säga jag dömer, men mer att jag liksom tycker synd att inte träna för det är liksom bra för en och jag vet att jag mår väldigt bra av det. Men sen så är vi ju alla väldigt, väldigt olika. Det första jag brukar tänka på när någon inte riktigt tränar är ju först så här, men den kanske är lite lat, alltså inte orkar träna. Men sen ofta så brukar jag ju fråga, men varför tränar inte? Då brukar jag få ett helt annat svar. Det är så, men jag mår inte bra, jag har inte pengar, jag har inte tid för det, jag har annat för mig. Alltså man prioriterar olika saker. Alltså jag tror egentligen inte att någon av oss är så dömande för folk som inte gymmar. Jag tror vi alla fattar att alltså, alla kan ha olika anledningar och alltså, det finns ju andra sätt att träna. Jag kan döma lite om jag ser någon som ser ganska ohälsosam ut. Och så säger de bara, fan vad jobbigt, jag har det jättejobbigt. Jag är jättetjock, jag kan inte röra på mig. Sådär. Du kan döma lite för det är ett fritt val att gå till gymmet. Vem av er kör på looksmaxing? 3, 2, 1. Om det är någon åt så är det jag. Ja, jag tror du bryr dig lite mer om andra än vad jag gör. Det var ju Luxmaxing-trend för ett tag sedan. Och då var han väldigt, väldigt insatt. Alltså det var nya saker varje dag. Jag försöker se bra ut, men jag försöker inte så här. Det är inte som jag går på någon jävla keto-diet för att försöka sänka mina kolesterolnivåer och så försöker jag typ hamra mina käkar för att de ska bli lite bredare. Aldrig provat? Jag har tänkt på det. Alltså, jag ska vara ärlig, jag har tänkt på det. Men jag har hört om någon så här version där man ska slå med knogarna istället. Man kan köra bone smashing. Då slår man sina ben här som blir mer defined. Funkar det? Nej, jag tror inte det. Nej. Nu är det mer att man ska operera sig själv. Det är inte lika roligt. Vem tränar mest för bekräftelse? 3, 2, 1. Jag valde Aram för att han tycker som sagt gymmet är väldigt viktigt. Och tror jag då skulle uppskatta och få liksom uppmärksamhet av folk. Säger bara, fan du gymmar, fan du ser bra ut liksom. Får du bekräftelse här då? Ja. Alltså ofta när jag ser min bänk då blir de ganska imponerande. För jag är ganska liten men jag är ändå ganska stark. Ja, alltså jag fattar vi båda ser den andra för så som han tänker på mig och hur jag har varit så tycker jag ändå att det är rätt svar av honom. Men nu för tiden så jag bryr mig inte lika mycket längre. Jag tänker han bryr sig lite mer om det. Ja, men jag tror lite grann, men mest för liksom bara bevisa för mig själv liksom. Ja, men jag kan klara av det. Jag kan liksom nå min dröm liksom. Men det liksom visar det fan, ja men jag klarar av det. Petter, ingenting för tjejerna. Du som bryr dig om tjejerna på gymmet. Ja, varför tog vi inte Petter? Ja, faktiskt. Jag byter till Petter. Jag byter också till Petter. Fast alltså, jag gymmar inte så mycket för att få bekräftelse av tjejerna liksom. Jag menar för liksom, det är inte så mycket uppmärksamhet av tjejerna. Okej, det är jag därför byter att tjejerna är där. Men skulle ni säga att ni tränar något för bekräftelse? Ja, såklart. Så det är ändå viktigt liksom vad andra tycker och så. Ja, men det man tänker, alltså ingen vill säga det men alla tycker det. Det har blivit som en norm i samhället liksom, så då måste man liksom haka på eller liksom bli utstött liksom. Extremt många och också ett mörkertal där ute som
mår extremt dåligt för att de tränar eller är ätstörda. Alltså har ni koll på det på något sätt? Att det kan tippa över? Jag kommer nog inte helt falla ner dit. Mest för att jag har en ganska bra relation med mat. Och jag kan inte leva utan att jag tycker det är jättegott att äta mat, testa nytt och så vidare. Om man tänker, okej, vi har en kanelbulle till exempel. Och varje gång jag ser den kanelbullen, men nej, jag ska inte ha den. Det är dåligt för mig och jag kommer bara må dåligt, men jag käkar den ändå. Och sen när jag känner, fan vad dåligt det är, så straffar jag mig på något sätt. Men vi säger jag springer flera varv, försöker bränna av bullen eller vad det nu kan vara. Då blir det som en ganska dålig relation. Då är det ju dåligt mot psyket. Men även när det blir så att jag skippar den där bullen, jag skippar måltid för jag vill se ut på ett visst sätt. Då blir det mycket fysiskt, för ofta så är det ju psykiskt. Men det leder till att man oftast fysiskt mår ganska dåligt, för man går ner eller man går upp i vikt eller vad det nu är. Och nästömning kan även vara om man käkar ut på sina känslor. Vem kollar sig mest i spegeln? 3, 2, 1. När jag gymmar med Adam, då är det liksom mycket poses i spegeln. Alltså på ett positivt sätt. Han ser väldigt bra ut liksom. Så att, tack. Min familj skulle säga till ja. Men jag skulle säga av alla jag känner skulle jag definitivt tro att han är nummer 2. För han brukar skicka så här bilder i spegeln till mig. Ni andra kollar sig själva i spegeln? Men jag har ju då skaffat in en spegel, så ibland när man typ så ska jag gå upp på toa mitt i natten, står man i bara kallingar. Då gör man en annan pose och sen går man ner och pissar. Alltså så här. För det är liksom, spegeln står ändå där. Jag kollar varje pass. Jag också. Det är faktiskt. För jag har fått en pump. Och då vill jag se den. Vem skulle kunna ta anabola? 3, 2, 1. Okej, jag fick på Poppe för att han satte vikten med brudar och då är man så storligt och då tar man anabola. Jag gillar nålar. Jag tycker det är... Jaha, jag tar nålmedicin varannan vecka. Nej, fy fan. Ja, Nej, men då är det väl jag inte. Han är rädd för nålar. Ja, så här, jag har magsjukdom. Påverkar det din träning något? Jag kan inte göra explosiva rörelser lika mycket. Det är därför jag inte går på någon sport. Annars hade jag gått på typ fotboll. Är gymmandet en nödvändighet? Ja, det skulle jag säga typ. Det är den enda fysiska aktiviteten jag kan hålla på med. Ja, jag pekar på Poppe för att han kanske inte gymmar jättemycket, men har stora ambitioner. Så. Ja, jag pekar på Aram för att han vill vara så här stark. Och man blir det av anabola. Vem hade troligast tagit det då? Jag tror ingen hade gjort det. Och, alltså, om vi tänker rent realistiskt, Poppa hade aldrig gjort det. För han hade inte vågat. Han hade aldrig gjort det. Det hade är aldrig vågat. troligast att jag skulle ta det. Vad pekar på mig då? Varför är det mest troligt? Du erkänner själv att det är mest troligt att För att jag kanske är mest intresserad av just gym och den grejen. Det communityt. Hur är det kopplat då till att ta anabola? För att det finns många stora influencers som tar anabola och de är väldigt stora och starka. Ja, det är väl lite dåliga förebilder, men de gör vad de vill. Ja, men alltså om du får rätt mycket, oavsett om du vill eller inte, så blir du influerad. Men även fast man liksom tänker så här, nej det här är inte bra, jag ska inte göra det, så blir man ändå influerad av att man ser så mycket. Man tänker att det blir vanligt. Finns det något som skulle få er att ta anabola? Om jag är så här bara gift med flera barn och inte har någonting att oroa mig för framtiden kan jag ta. Om jag har nått mina mål och vill bara en sista grej, bara jag vill bli stor nu, då tar jag anabola. Ja, men bara testa. Inget som kan gå fel. Om det inte skulle finnas några nackdelar. Ja, Alltså, såklart. inga Men det är ju själva bieffekter. grejen. Ja, men... Det är därför man inte tar dem. Jo. Man kan ju få det är högre glömt. blodtryck. Och då fjärtar liksom. Testiklarna minskar. Nej, det är bara dåligt för din kropp. Du ska vara naturlig. Alltså det är ju klassat som en drog och för att det ska klassas som en drog så finns det ju negativa konsekvenser. Jag tycker det viktigaste är att bygga liksom allt från grunden själv. Då känner man sig liksom mest stolt över sig själv. Anabola känns som ett fusk liksom. Ja. Vem är mest osäker kring sin kropp? 3, 2, 1. Ja, men jag... Okej. Ja, du får vi också tar peka. av. Ja, Ja. typ ett år sedan, då var jag väldigt osäker. Men nu har jag blivit mer säkrare och det är klart att jag fortfarande vill så här, se bättre ut. Alltså vad jag tycker ser bättre ut. Och fortsätta sträva efter det. Fan är större än mig. Han har ingen anledning att vara osäker om sin kropp. Jo, men... Jag har Jag tror lite det är mer mycket mer abs för än att dig, du ändå. liksom pratar mer om det. Liksom, så, men du är så stor och så, då tänker jag liksom, men då ser du ner på dig själv. Jo, Alltså vi tog ju bara Adam för att vi var tvungna att ta honom. Ja. Jag vill säga alla 5 här är väldigt säkra på sina kroppar. Ja. Får jag bilden av i alla fall. Du får en bilden. Ja. Så Så ni är aldrig osäkra med andra? Jo, det är klart. Och då om man jämför sig med andra som man hela tiden gör när man får upp folk på sociala medier saker, då kan man ju känna sig osäker.
med tanke på hur länge jag har gymmat så de flesta som har gymmat lika länge som mig är typ dubbelt så starka. Så det är lite jag tänker på sånt. Men det är allt för mycket bryr jag mig inte längre. Jag har accepterat att det är så. Men alltså är man osäker i sin kropp så är man också lite osäker i sig själv. Liksom, det har liksom ihop. Om man mår bra i sig själv så liksom mår man också bra i sin kropp. Alltså om nu jag skulle vara osäker i min kropp, vilket jag inte är. Jag tror inte det skulle vara jobbigt för mig att berätta det för liksom, någon av de här. Jag skulle känna mig ganska säker att berätta det. Liksom. För de hade inte så här, de hade inte dömt mig för det. Liksom. Nej, jag tror det hade märkts också lite på det. Ja. Alltså de alltid frågar, Ja, typ, precis. tycker du jag är stor? Ja. Han brukar ofta säga mitt i skyarna lite då och då för människor, tycker jag i alla fall, som nu till exempel. Så, ja, precis. Nej, men så då känner jag liksom, oftast när man berömmer någon så blir liksom, man liksom ser lite ner på sig själv. Tycker att det är synd, alltså du ser liksom bra ut ska jag säga, så det ser ändå väl, det ser som att du gymmar. Jo, men det vet jag. Men det är, med tanke på hur länge jag har gymmat så tycker jag själv att jag borde se ut lite mer som att jag gör det. Men samtidigt, alla har ju sina förutsättningar. Man ska inte jämföra sig med andra faktiskt. Men är det så lätt att inte göra då? Nej, det är skitsvårt. Jag jämför mig också med andra hela tiden. Finns det någon fördom om er gymbros som inte ni tycker stämmer? Alltså kanske att ni dömer folk. Ja, precis. Faktiskt. Att vi är dumma i huvudet. Ja, i princip. Folk vågar inte dra till gymmet för att andra som är där kommer döma. Men alltså, man bryr sig verkligen inte om de andra som är där och tränar. För när jag var mindre, det märkte jag ganska mycket. Liksom. Jag såg lite större killar som tränar liksom, var jävligt stora. Ja, då liksom, det är klart man tror att de dömer en för att man är ganska liten. Men nu när vi är i deras ålder, då märker jag att fan, vi dömer inte alls. Liksom. Alla är där frivilligt för att bygga sig själva. Liksom. Jag tänker bli läkare så jag ser fan inte hur jag skulle vara dum i huvudet. Nej, och jag vill bli ingenjör eller hålla på med musik. Och alla IQ-testen jag har tagit har varit över 130 så jag har Ja, inte... min är också någonstans där. Det vet jag inte. Fan vad bra ni var. Tycker du det? Ska vi gå ut nu? Ja, nu ska vi gå ut.